Hej! Idag ska jag träffa Mats som är projektledare inom något som heter cirkulär ekonomi. Och vi ska prata om hur den kan bidra till att lösa problemen med plast i miljön. Mats, berätta, vad är cirkulär ekonomi och hur kan den bidra till att lösa problemet med plastavfall i miljön? Ja, cirkulär ekonomi är en idé som går ut på att vi har våra produkter och råvaror kvar i systemet så att de kan fortsätta att skapa värde om och om igen. Man kan säga som kontrast så är den ekonomin som vi har haft de senaste 200 åren och fortfarande har linjär och inte cirkulär. Alltså den går ut på att vi tar upp resurser och råvaror ur jordskorpan. Sen förädlar vi den till produkter som vi sen använder och sen oftast slänger. Plast är ett jätteintressant exempel därför att det är ett av de mest kanske linjära materialslagen som vi har. Det kommer ju från mestadels fossila råvaror som de flesta känner till som vi skapar ett material som är helt fantastiskt av. De olika plasterna som finns kan hålla i 200 år. Men vi använder dem i kanske 200 timmar. Ellen MacArthur Foundation fick stor uppmärksamhet när de beskrev problemet med att det kan finnas mer plast än fisk i haven år 2050. Vad betyder det att den här frågan har blivit så känd, skulle du säga? Jag vill börja med att säga att den här rapporten då som kom 2016 slog fast att endast 14% av plasten i förpackningar som sätts på marknaden varje år blir insamlad för återvinning. Vi är lite ledsen att höra. Det här med att det kan finnas mer plast i haven än fisk 2050 är en konsekvens av att en tredjedel av all plast hamnar direkt i miljön. Ungefär 40% läggs på någon slags deponi. Så det är symptom på att plastsystemet som helhet inte fungerar. Kanske det är så att plast i haven är en så pass emotionellt laddad bild att den har fått oss att reagera. Kanske den är mer emotionellt laddad, vad vet jag, än att vi ser lite plastskräp på gräsmattan eller i skogen, även om det är lika mycket avfall där som det är i haven. Mm. Så det är viktigt nu att den här energin som har byggts upp kring plastavfall i haven används till att faktiskt kanalisera mot riktiga lösningar. Som faktiskt går ut på att vi stoppar plastavfall redan på land. Mm. Och nedskräpningen kan ju beskrivas som ett läckage av plastavfall som hade kunnat återvinnas. Vad tusan ska vi göra för att stoppa det här läckaget? Ja, vi behöver ju då, jag kan säga att det är två saker. Ett är att göra det möjligt för alla, både privatpersoner, företag och så vidare, att lämna plast till återvinning och återanvändning. Det vill säga att vi behöver infrastrukturen för att göra det här möjligt. Nummer två är att plasten som finns på marknaden måste gå att antingen återanvända eller återvinna. Och vad kan vanligt folk göra i sin vardag för att bidra till en mer cirkulär ekonomi? Vad kan jag göra? Jag tycker att en väldigt viktig del att börja med är att ta reda på vad den plasten du använder i din vardag, vad den består av. Och hur mycket av den plasten som du konsumerar direkt eller indirekt som faktiskt går att återvinna eller återanvända. Och hur hämtar man in den informationen då? Hur ska jag veta vad som är vad? Det finns ett märkningssystem för plast som kanske många känner till. Det är den här återvinningstriangeln då, som står en siffra inuti den, 1-7. Och då är till exempel siffran 1 PET som man använder i till exempel dryckesflaskor och så. Och den går att återvinna, så det är ju bra. Däremot så finns det en hel kategori som beskriver all annan plast. Och det är nummer 7. Och där hamnar all plast som är så lite plast att det inte riktigt lönar sig att försöka återvinna den separat. Eller när det är en kombination av olika plaster. Mm. Om man vill bidra till ett system som faktiskt fungerar så kan man ju försöka titta på och undvika plaster som i så fall är gjorda på ett sätt som gör att vi inte kan återvinna dem. Redan när vi står i butiken? Redan när vi står i butiken. Mm. Och det där, för att göra ännu mer komplicerat så kan det variera ganska mycket från kommun till kommun exakt hur återvinningssystemet fungerar. Så man måste också hålla koll på vad som gäller där man själv bor då. Det är lite att hålla reda på, men nu vet vi i alla fall hur vi kan försöka hålla reda på det. Tack så hemskt mycket för pratstunden, Mats. Tack så mycket. Så, ut med det linjära, in med det cirkulära. Vi måste bli bättre. Återvinn all plast.